Men hur ska man använda insekter i matlagning? Insekter nermalda till korv. Skulle du kunna äta en sån? I framtiden kan det faktiskt bli verklighet. För just nu försöker forskare på en högskola i Kristianstad komma på olika sätt som ska få oss här i Sverige att vilja använda insekter i vår matlagning. Maträtter gjorda på mjölmaskar och syrsor experimenteras nu fram. Och visste du att näringsvärdet i insekter är högt? Och om man jämför köttproduktion med insektsodling så har insektsodling en mindre miljöpåverkan. Så en anledning till att man vill att vi ska börja äta insekter är för att värna om klimatet.